Also ruins a lot of lives. Since when did you start advocating this kind of journalism, Bob? You're the one that's always talking about increasing the sex. Yeah, but not this way. Not at the cost of increasing. Never. Number one. Number one. Jag lovar att jag inte ska göra om historien. Gillar inte att du håller på sig det här. Okej, jag lovar. Aldrig igen. Skubben, förlåt mig. Okej. Okej.